Hej och välkomna till en ny vlogg. Den här vloggen börjar precis dagen efter den tidigare vloggen slutade. Så ja, jag tror jag avslutade den vloggen innan med att jag var väldigt trött och ville sova. Så att här är fortsättningen. Ny dag. Alltså igår jag la mig och sov. Och bara sov. Och sen gick jag upp. Jag åt lite mat, hoppas jag. Och sen gjorde jag om mina naglar. Jag är inte klar med de här utan jag ska fortsätta med dem nu. Men just nu ser de ut så här. Så att nu ska jag bara smacka på massa stenar och dekorationer och så. Så jag la bara på ny färg. Jag fyllde på utväxten också. Och satte på klistermärken. Och sen så gick jag och la mig igen. Sov hela natten. Och idag har jag bara tagit det lugnt. Jag har tränat lite grann här hemma. Jag gick iväg och hämtade paket. Alltså det spöregnade. Det var helt sjukt. Så jag fick ha paraply för första gången på hur länge som helst. Men ni ska få se vad jag har fått för paket. Det här är ett par pleasers. Och jag vet inte om jag har sagt det här eller inte. Hej gumman. Jag kommer inte ihåg om jag berättade att jag har beställt dem här. Men jag såg på Instagram att det var en tjej som hade ett par pleasers. Nu är det som så här lyser. Jag brukade ju ha såna när jag var på BJ förut. Nu sitter de på laddning för att vi ska dit ikväll. Och då såg jag att det var en tjej som hade såna, alltså pleasers. Och jag var så här, gud det här är så coolt. Och så tänkte jag inte mer på det, utan mer så här, fan jag skulle ha såna. Och sen bara typ ett par dagar senare så är på jobbet så är det en kollega som har exakt såna skor. Och jag kände så här, det här är liksom mitt sign. Det här är tecknet på att jag ska köpa de här. Så jag gjorde det. Och nu typ så här 2 veckor senare kom de. Okej, jag är så nervös. De är vita. Nej men snälla. Då ska man välja så här vilken färg man vill ha. Om man vill att de ska så här pulsera. Jag ska stänga av den här. Om man vill att de ska pulsera så här. Ooh. Oh. Blinka så där. Alltså gud. De är så fina. Nu måste jag prova dem så att jag faktiskt kan ha dem också. Oh shit, de är lite små. Alltså jag kan ha dem. Men de är lite små. Men jag tänker det. Oh gud, nu min tripod fuckar ur totalt här nu. Ja, vad bra. Alltså ikväll ska vi till BJ som sagt. Och innan så tänkte vi ha, alltså när vi sitter här hemma hos mig och typ så här förar, så tänkte vi ha en live på TikTok. Och alltså jag är livrädd. Jag är livrädd för TikTok lives. Alltså jag älskar att kolla på TikTok lives. Det är så himla mysigt. Mm. Men jag är livrädd för att själv ha en live. Bara liksom ordet live, det är så här, det skrämmer mig så mycket att det är just precis nu och fuckar du upp. Finns ingen återvändo. Ingen återvändo överhuvudtaget. Oh my god, så fina. Alltså de funkar faktiskt. De är inte för de är inte för små egentligen. Det var bara det att jag kan inte ha strumpor i. Alltså såhär tjockare strumpor. Nätstrumpor kommer jag absolut kunna ha. Alltså, shit vad kul! Men jag vet inte, jag tror inte jag kommer använda dem på jobbet. För det känns lite som att jag härmar henne liksom. Jag skulle ju älska att bara ha de här. Och typ köra hemma. Nu ska jag bara ha dem här på mig en stund och gå in dem lite grann. Fixa mina naglar.
Och sen tänker jag att jag ska bara så här snabbstäda lite grann och bädda sängen och så innan Frida kommer. Hon kommer vid 8, så det är typ 3 timmar kvar. Och sen måste jag tänka, vad ska jag ha på mig? Hur ska jag ha håret? Förmodligen uppsatt. Vi får se. Men jag återkommer när jag är klar med naglarna. Okej, så nu är Frida på väg hit och snabb outfit check. Jag har min lilla, den är så lång, tofs. Jag har lite smycken, jag har fixat naglarna. Ooh! Nej men alltså, I love it. Det är verkligen så här. Det känns, det är lite Valentine's tema typ. Fast det är ändå så här lite sommar med så här glassar och sånt. Godisbjörnen, fjärilar. Jag är så nöjd. Och sen har jag en sån här navel piercingskedja, helblåa byxor. Och sen ska jag ha mina diskoskor som jag har haft på laddning nu ett tag. Så ja, det var det. Får se om jag vloggar mer. Som sagt, jag och Frida ska live på TikTok. Jag är så rädd. Men okej. Okay. Mm. Oh, vad härligt, vad härligt. Vilken bra start på den här dagen. Alltså jag orkar inte. Nu är jag faktiskt sjuk, alltså. Fan, jag har ingen stativ. Akta mitt test. Alltså jag, när jag och mamma var på herrgården så kände jag typ så här. Jag var typ täppt i näsan. Men det är typ alltid för att jag är beroende av nässpray liksom. Och så var jag typ så här lite hostig, men det var inget mer med det liksom. Och sen i torsdag så var jag bara trött, men det var ju, trodde jag var för att det var en sån intensiv dag på onsdagen. Och sen på fredag så var jag ju liksom, det var ju fine, alltså det var lite såhär när Frida var här så var jag lite, ja men såhär lite småsnuvig typ. Men det var ju aldrig så att jag kände mig såhär, gud jag är sjuk. Det var först nu när jag vaknade i morse som var såhär, oh my god, nu, alltså ni hör ju på min röst. Och då var jag såhär, men jag tar ett test för säkerhets skull för att jag ska träffa min familj ikväll egentligen. Och då är jag såhär, men då tar jag ett test bara för att såhär ha det gjort och ja. Men det var ju positivt. Fast det är ju negativt, ni fattar ju vad jag menar. Det är inte bra. Men ja, jag får väl ta vara på den här jävla karantäntiden igen då. Sist så, då ska man ju vara hemma 7 dagar. Nu behöver man bara vara hemma 5 dagar. Från det att man fick symptom. Så det är ju typ igår. Eller man ska, jag vet inte hur man ska räkna. Men ja. Så jag tänker att jag ska städa undan lite grann. Och sen så ska jag sätta mig och klippa en massa videos. Den här gången tänker jag inte liksom vad heter det? Gud vad jag skulle säga, alltså jag tappar meningar hela tiden. Den här gången tänker jag inte liksom så här rensa garderoben och, eller jag rensar hela mitt hem. Det är så här, nej, absolut inte. Men jag är absolut inte lika dålig som jag var förra gången i januari när jag hade, när jag åkte på corona. Så det är ju jävligt skönt. Då var det så här, då trodde jag att jag skulle dö verkligen. Men nu är jag inte lika dålig. Och jag vet inte om det har att göra med att jag har tagit liksom, hur många sprutor har jag tagit? 3? Ja, 3 sprutor tror jag har tagit. Så efter den tredje så känner jag ju typ att det är som en sån här lätt förkylning liksom. Men jag känner att allting sitter liksom här. Det sitter i alla fall inte på luftvägarna, det är skönt. Men hur som helst, jag får vara hemma nu då. Och jag ska ju jobba imorgon, egentligen. Men, och jag har verkligen ingen mat alls hemma.
Och det känns så himla så här. Förra gången var det också så att jag skulle handla, för nu har jag skrivit en lista på vad jag ska handla. Så att jag typ skulle handla så här idag. Förra gången skulle jag också så här handla dagen efter, men då var jag ju sjuk så pappa fick gå och handla. Ja, på Silmer kör någon så här Fedora Market kanske. Jag vet inte, vi får se. Ja. Så är läget. Så nu ska jag sätta mig och klippa upp lite videos efter att jag har stallat undan lite igen. Det är lite så här småskit framme. Gud, jag har suttit och klippt videos i flera timmar nu. Jag har klippt en och en halv video. Jag håller på att publicera en. Och så ska jag publicera en andra också när jag är klar med den. Alltså jag har sånt flow. Ni vet, när man inte får liksom göra någonting annat, när man inte får lämna lägenheten, då är man liksom fast här. Och liksom, jag måste göra saker här. Så det är skitbra egentligen. Men ja, nu har jag fått middag från Max, för jag hade liksom ingenting hemma. Jag har tagit fram bacon ur frysen nu, fast att jag imorgon kan äta bacon och potatisbullar. Men nu ska jag sätta mig och äta min mat. Och sedan fortsätta, tänker jag. Jag vet inte om jag vågar sätta mig i sängen och äta, för kanske jag kommer somna. Det var kallt ute också. Det är 14 grader och så regnar det ibland. Men. Alltså gud, jag har mens också. Alltså det var så fucking typiskt. Igår vi var på BJ. Jag visste inte att jag hade corona då. Vi var på BJ och sen. Det kändes inte bra när vi var där. Vi var såhär, det här är typ inte kul längre. Vi typ tvingade han som mingelfotografen att ta en bild på oss och sen drog vi. Alltså vi var där i en timme. Jag tror vi aldrig har varit på BJ i så kort tid. Vi brukar nästan alltid vara där tills liksom stängning, de tänder lamporna och vakterna säger nu får ni dra. Så länge är vi kvar. Men nu var vi verkligen så här typ en timme. Alltså det var så tråkigt. Det började liksom bra, men nej, så alltså sen det blev bara så himla tråkigt. Så vi gick. Och det var tur, mina vänner, ska jag säga, för att det sekunden jag satte min fot, jag låste upp dörren, satte min lilla fot på innanför, jag känner hur det forsar ur mig. Och jag kände det här är inte flytningar. Det här är något annat. Och det bara rann och rann och rann. Jag kunde inte kontrollera det. Det bara rann och det fortsatte aldrig. Och sen började det sippra igenom byxorna. Helt rött. Och jag bara, nej, gud. Vilken tur att vi drog när vi drog. Och att jag inte fick det på bussen när jag satt på sätet. Alltså, åh. Det var meningen verkligen att vi skulle gå när vi gick. Men ja, det var det jag ville säga också. Jag har både mens och corona. Så att... toppen. Nu måste jag äta min mat innan den blir kall. Gud, jag har verkligen suttit här ute så länge nu. Alltså, klockan är liksom 10:10 snart. Och, nej men alltså det är så skönt här ute. Det är verkligen, alltså perfekt temperatur. Jag tror inte att jag har feber dock. Jag kanske borde kolla det. Det känns inte som det. Jag är väldigt bara väldigt, väldigt täppt i näsan just nu. Att det är så här, ibland går det inte att andas. Men jag har i alla fall suttit här och alltså jag tror att det skedde typ 3 vloggar och en vanlig video. Men alltså jag har så mysigt, ni ska få se. Här sitter jag med en filt och datorn. Jag har laddat min mobil under tiden. Ljus. Luna var där inne nyss. Eller hon är ju här inne. Men hon låg och sov nyss. Hon rymde faktiskt här. Det var jättekonstigt. Jag hade liksom dörren lite öppet på glänt så här som jag brukar ha. Men hon har liksom puttat upp dörren. Och jag märker hur hon går ut. Där är hon.
Hej baby. Hej. Hon går liksom ut och så här börjar gå under mina så här grillverktyg och höll på att sticka sig själv i fingern. Och hon var verkligen väldigt så här långsam för att inte jag skulle märka, men jag såg ju henne direkt. Så att jag lyckades fånga in henne i alla fall innan hon hann springa härifrån. Ja, det var lite kul. Men nu ska jag faktiskt gå in och alltså försöka sova. När man är sjuk så ska man ju liksom sova mycket, dricka mycket. Jag har inte druckit särskilt mycket. Jag har druckit en cola liksom. Och inte bra. Jag måste dricka lite vatten och sova. Så att jag blir frisk någon gång. Imorgon ska jag väl fortsätta. Alltså, klippa videos. Det känns jävligt bra faktiskt. Men nu måste jag sluta prata så att jag inte har ännu mer material att klippa. Oh my god, alltså jag skulle göra fransarna på måndag och jag var så otroligt taggad. Alltså jag tappar ju flest på den här. Jag har tydligen kortast fransrad på den här sidan. Så här tappar jag alltid tidigare än, eller fler på än på den här. Så det märks ju som en himla skillnad när jag har när det har gått en tid. Och jag skulle göra det på måndag, men jag är sjuk. Och jag får liksom, jag är fri, alltså egentligen på tisdag. Så jag var såhär, fan. Fuck också. Så att jag vill boka om den till på lördag. Tack och lov, det var den sista tiden den här veckan. Så på lördag får jag göra om dem. Jag längtar. Oh my god. Då börjar hon sådär igen, att hon typ hoppar. Så att hon är över insynsskyddet. Det är så konstigt. Hon gjorde så någon gång förra året också. Så hon så här hoppade, jag satt här ute och grinade. Då satt hon och då hoppade hon upp så här för att liksom kolla på en. Skitsamma, nu måste jag lägga på. Eller stänga av. För att, vi ses imorgon. Hej på er. Åh oh, gud. Alltså nu, oj, hon var också trött. Nu sitter jag här igen. Jag har sovit i typ, alltså jag hade jättesvårt att somna. Jag tror jag inte somnade förrän typ så här 5-6 någonting. Så att jag har ju sovit i typ 10-11 timmar. Jag har försökt dricka jättemycket vatten. Jag har med mig vatten ut idag. Idag är det faktiskt inte lika kallt, utan jag kan ha liksom bara ben. Men jag har ändå tagit ut filten, för jag kommer sitta här ett tag, alltså länge. Igår satt jag ju liksom ganska länge, till typ 12. Det var så himla mysigt att tända alla ljus och bara sitta här och liksom nöta på. Så det är planen idag också, att bara gå igenom allt material. Men alltså, så jag kommer ikapp. Alltså jag säger det hela tiden att jag vill komma ikapp, men nu är det allvar. Och min corona, jag känner mig fortfarande, alltså jag är jättetäppt i näsan. Jag har med mig nässpray ut hit. Fortfarande jättetäppt i näsan. Men och även så här upp i öronen lite grann, så jag hör lite dåligt. Jag tappade känslan nu, lukten och smaken, alltså jättemycket igår, eller i natt typ. Så att allt jag åt var så här, vad äter jag ens? Så när jag åt min frukost i morse, det var så här, jag visste inte om, för att yoghurten hade gått ut, men jag kunde inte lukta på den, så den såg fin ut. Och jag kunde verkligen lukta eller smaka på den, men jag åt den ändå. Jag har fortfarande inte blivit liksom dålig av den, så att vi får se helt enkelt hur det går. Men ja, nu ska jag fortsätta helt enkelt. Jag hann inte vara där ute jättelänge. Jag vet inte, jag tyckte det är någonting med att sitta och klippa. Jag har ju inga hörlurar när jag sitter och klipper. Och då hör ju alla, och nu har mamma anledning. Någon granne som bara, det är kanonväder. Alltså inte till mig utan till någon annan. Och jag bara,
så jävla kanon är inte. Men tydligen är det kanonväder för att alla är ute. Och jag har så svårt att sitta där ute och även vlogga. När... gud, nu är det här, gör en sak istället. Och alla hör mig liksom. Så nu tänker jag göra lite middag. För mig är det typ så här lunch. Gud, det är jättelänge. 220 grader. Jag ska göra potatisbullar och bacon, tänker jag. Men det är väldigt enkelt. Har jag lingonsylt? Jo, men det borde jag ha. Jag har fortfarande, jag har ändå så här ork. Jag brukar inte ha ork när jag är sjuk. Då brukar jag verkligen bara ligga ner. Men jag har ändå energi. Jag har, som ni kanske har, startat en tvättmaskin. Måste byta batteriet också. Så. Oj, vad mörkt det blev. Men kommer ni ihåg det att jag sa den här liksom corona-omgången, så kommer jag inte rensa och så här, hålla på och städa och så. Men jag har lite svårt för att inte städa. Och jag tänker att, alltså jag vill gå ut med soporna. Men jag kan inte göra det nu mitt på dagen liksom, utan det får jag göra typ i natt i så fall när ingen är ute. Eller alltså egentligen borde jag inte göra det överhuvudtaget, men jag kan sätta på mig ett par handskar och så kan jag gå och fixa det. Men det vill säga var att, jo, men jag tänker att jag ska rensa i mitt skafferi och kylskåp. Jag undrar nu om medans ugnen värms så kanske jag ska plocka ur diskmaskinen. Där nu är potatisbullarna i ugnen. Jag håller på och väntar 10 minuter kvar. Och alltså jag vill ju bara, jag ska stoppa in mina... Här har jag mina små buds. OCD nu. CBD. Och så, ja, jag vill bara lägga in det här, för bort det liksom. Och det här är min nya grinder som jag visade. Och jag vill bara visa skillnaden. Det här är min gamla. Alltså, ser ni skillnaden? Det tog så lång tid med den här. Alltså, oj, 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 oj. Nu, det kommer mycket bättre med den här. Och nu har jag precis... Alltså fyra videos har jag redigerat och lagt upp, alltså publicerat och schemalagt. Ni kommer ju ha sett dem här med det här laget. Men jag känner mig verkligen produktiv och det känns så himla bra. Så där, då har jag min lilla middag. Ja, potatisbullar, bacon, lingonsylt som min mormor har gjort. Och sen har jag även till lite senare, exakt lika mycket. Så jag tänker att vi går ut och sätter oss på balkongen och fortsätter. Hello. Nu sitter jag här och Luna är där inne. Alltså hon övervakar alltid. Nu, jag har i alla fall sovit ganska mycket idag. Och nu har jag gjort nudlar. Jag har en Power King. Jag har vatten. Jag har min dator. Och jag ska fortsätta klippa. Det känns jättebra att liksom komma någon vart. Så jag kommer att sitta här igen till, alltså jag tror i natt så satt jag väl till typ 1 någon gång kanske. Eller 2. Jag kommer inte ihåg. Men jag satt ganska länge i alla fall. Och det känns jävligt bra att här, verkligen få bort allting. Men ja. Vi hörs lite senare när jag har kommit någon vart. Hello. Varför säger jag hej varje gång? Det är samma vlogg. Gud. Nu har jag tagit en liten paus från klippandet. Jag har inte lika mycket flyt nu som jag hade i lördags. Då jävlar. Alltså jag bara boom, boom, boom. Det var nya vloggar, alltså videos hela tiden. Då fick jag ihop liksom 4 stycken.
Igår fick jag upp typ 2. Och idag håller jag på, ja det är samma jag håller på med. Jag är nu på min födelsedagsvlogg. Och ja. Men jag tog en liten paus nu för att jag har tvättat. Jag har tvättat mikrofiberdukar. Och när jag tvättar dem så tvättar jag dem dels separat såklart. Och sen i 95 grader. Så att det verkligen liksom blir rent. Men okej, då ska jag... Nej men Luna, gå ner. Oj, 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 oj. Oj, oh, jösses. Så. Och så, just det, jag fick precis Bubby leverans. Det är från Svensk Kosttillskott. Så jag tänker att jag öppnar den på en gång. Oj, satan. Okej, okej, okej. Det jag har köpt nu är pannkak och våffelmix. Så proteinpannkakor. Känns som att det är, kan vara kul att prova. Mjölk i, ja, samma. Man blandar bara med liksom vatten eller mjölk. Så jag tänker att jag kanske ska prova det här ikväll till middag. Eller nu är det redan till middag egentligen. Klockan är typ, klockan är 28. Jaja. Sen sån här salted caramel topping. Kan man ha över pannkakorna eller i... Men Luna, du får inte plats. Alltså hon försöker ju, det är fint. Och även i iskaffe, så gott. De här detoxkapslar, det är en örtblandning innan man ska sova. Man ska göra det typ 2 veckor. Och det här är liksom en kur på 4 veckor, så 2 omgångar liksom. Spännande att se om det gör någon skillnad. Sen har jag äntligen köpt såna här booty band. I tyg. För mina är ju i gummi. Som såhär inte så jätteskönt på benen. Men de här är ju lite stadigare om man ska säga. Nu är ju inte riktigt samma färg det här. Nu står ju liksom såhär rosa är heavy. Den är lila, men okej. Så det är en lila, en blå och en svart. Och den svarta är då light. Vilket oftast brukar vara så att den svarta är... Är det här light? Holy! Alltså de är ju väldigt liksom... breda. Eller alltså långa. Vad fan säger man? Den där känns ju likadana. Men den, och sen sista jag köpte var en sån stöd till axeln. Som ska värma. Och lite så. Får se, jag tänkte jag ska ha den när jag kan gå tillbaka till gymmet igen. Så det var det. Men okej, så. Jag får ordna det sen. Men då ska jag testa det här senare ikväll, tänker jag. När jag är klar med... redigeringen, för du ska ut igen och fortsätta. Hej då, baby. Alltså hon ligger här och kollar ut på mig när jag sitter där. Och så ibland så liksom hör jag henne i vid dörren här och så här skrapar och skrapar för att hon vill komma ut. Men du får inte. Jag ser helt galen ut. Så, får jag göra. Där.
sen senare idag så, eller ja, när jag känner att jag är klar, så får jag ta och typ städa inne, känner jag. Liksom gör rent toan, handfat och liksom sopor och dammsug och allt sånt där, byta lakan. Så att det är fräscht. Jag hatar det liksom när man har varit sjuk. Och så har man kvar liksom handdukar och lakan och sånt. Det känns, jag vet inte, då känns jag himla kontaminerad. Men nu ska jag fortsätta. Okej, ytterligare en liten paus från klippandet. Men den är 10:11. Åh gud, jag ska göra lite pannkakor tänkte jag. Bitch is hungry, så att säga. En liten visp. Och vad var det, mjölk man skulle blanda med? Jag gillar ju att blanda med mjölk. Det var inte mycket. En deciliter bara. Man kan göra en shaker, det är ju toppenbra. Då har vi en shaker. Då behöver jag inte den här lilla vispen. Så om det finns något mått här i redan. Det brukar ju finnas. Nej. Gud vad gott det luktar. Gud vanilj. 90 gram. Men hur vet jag det då? Kan man inte skriva 4 tablespoon? Tablespoon? Det är det matsked. Eller är det matsked eller tesked? Tablespoon? Nej, men tablespoon måste ju vara en matsked, eller hur? Ja. Hur mycket sa vi? 4. 4. Okej, stänger vi igen där ordentligt. Ni ser verkligen inte ett piss. Ja, sen då? En deciliter. 100 milliliter. What? Det är hur lite som helst! Nej, men de kan inte vara allvarliga. Men det här kommer ju bli typ så här 2-3. Ska jag göra dubbel på en gång? Måste jag 4 stycken till. Vi gör en dubbel. Double up. Vad gott det skulle vara om jag hade typ grädde och sånt. Men det har jag ju inte. Jag har verkligen så här sylt och... Nu ska jag räkna en. Fyra. Jag har ju bara... Men sylt och typ så här choklad och kolasås. Men jag har faktiskt vit chokladsås. Vilket är så jävla gott. Okej, då ska jag ha i 2 deciliter. Se hur klumpigt det här kommer bli då. Nej! Men nu tog jag vatten. Jag skulle ha mjölk. Vad fan? Ah, dum. Jag tog ju fram mjölk för att jag skulle ha mjölk. Och så tog jag vatten i alla fall. Ah. Det är sånt som händer. Inga klumpar. Mm. Alltså snart kommer jag äntligen få träffa min fucking pojkvän igen. Jag har inte träffat honom sen förra söndagen. Alltså över en vecka sen. Vilket känns jättekonstigt. Han har ju varit och bestigit berg och grejer. Fråga mig inte varför, men... Okej, okay. Ja, men det luktar ju ändå gott. Då kommer jag hälla från den här i stekpannan. Jag som diskade den nyss. Ja, vad bra. Men ja, undrar vad jag ska ta den här. Ska jag bara så små tjocka pannkakor? Så kan jag ta den här då? Lille petten. Fan, den blir så himla rinnig när man gjorde med vatten. Jag vill ju verkligen ha med mjölk. Det känns som att den är så lös. Ska den inte vara lite tjockare? Eller, varför stänger jag den? Så dum.
Jag har inte någon hjärna med mig överhuvudtaget just nu. Alltså jag känner mig så stolt över mig själv som har kommit med så många videos. Alltså det är inte, jag bryr mig inte om ni vill kolla på dem eller inte, utan det här är ju liksom, jag lägger ju upp på YouTube för att jag sen i framtiden ska kunna kolla på det samlat på en och samma plattform. Vilket jag har gjort, alltså de videos jag laddade upp för jättemånga år sedan, de sitter jag och kollar på liksom idag. Alltså det är så himla roligt. Så att främst det, och liksom för att släkt liksom ska kunna, som inte bor här, ska kunna hålla koll på mitt liv. Nu får de ju liksom uppdatering 6 månader senare. Men ni fattar grejen. Ska jag vända på den här nu? Det blev perfekt. Men ja, så att därför bryr jag mig inte riktigt om att de kommer så himla tätt in på varandra. Sen är det ju så här, vill ni kolla, tycker ni att det är kul att kolla på dem? Alltså jag är så himla tacksam att ni kollar på mina videos ens. Jag ser liksom att jag får ju några hundra visningar. Och som sagt, för mig bryr jag mig, jag bryr mig inte om liksom visningar och så. Men det är bara kul att någon vill kolla. Men jag blir så himla glad när ni väl liksom kommenterar och sådär. Det tycker jag är superkul. Alltså wow, det blev verkligen perfekt. Kolla på den här skapelsen. Shit alltså, har ni sett en perfektare pannkaka? Jag gillar mycket smör. Här blir kanonbra. Nej men alltså, det här blev så jävla gott. Fan, det är svårt att visa om jag kan starta. Oh my god, vad gott det blev. Och sen blandade jag då vit chokladsås och kolasåsen. Åh, gud, vad gott. Och alltså jag har så himla mysigt här ute med alla tända ljus. Och klipper fortfarande. Toppen. Nu hörni. Nu är jag klar. Lyssna. Jag är kapp. Alltså ni vet ju redan att jag är kapp i det här laget. Eftersom jag har tjatat om det i min tidigare video. Och även på sociala medier. Men det känns helt otroligt att jag är i kapp med vloggandet. Så jag hoppas verkligen att jag kommer kunna hålla i det här nu. Det enda jag har kvar nu, som inte påverkar er överhuvudtaget, är att jag måste göra thumbnails till alla videos. Det är typ 4 stycken. Plus ladda upp och schemalägga dem. Sen är jag liksom 100% klar. Men jag har i alla fall duschat. Fan vad skönt jag duschar när man är sjuk. Alltså man känner sig liksom lite friskare på en gång. Jag har även städat, jag har dammsugit, jag har bytt lakan och handdukar. Så att nu är det liksom fräscht och så. Just det, jag ska borsta tänderna. Och sen ska jag gå och lägga mig. Det har varit en väldigt lång dag. Sen natt, så att säga. Jag menar, 4:45 är klockan på morgonen. Men jag känner verkligen att jag har åstadkommit någonting. Ja, jag måste ta ner overallen till förrådet. Måste jag göra. Ja gud, och jag måste kasta sopor. Vad ovanligt. Men det tänker jag att det gör jag imorgon. Förrådet och sopor gör jag imorgon. Eller på onsdag, beroende på om jag är frisk. Jag kommer inte vara frisk idag. Skitsamma, det spelar ingen roll just nu. Jag har ju alltid någonting att göra liksom. Men det känns bara så himla skönt. Så nu ska jag ta och borsta tänderna. Och sen sova. Och liksom fokusera på att bli frisk någon gång. Men jag säger tack för den här lilla coronavloggen. Så återseende, så att säga. Ni får ha det jättebra, så hörs vi i min nästa video. Hejdå!